Oskar, varmt välkommen tillbaka till klubben. Tack så jättemycket. Du har ju spelat en säsong här tidigare i J20. Jajamensan, det gjorde jag. Mitt sista gymnasieår när jag gick i Uppsala så kom jag hit och spelade ett år med J20 här. Stämmer. Och nu är du tillbaka här i A-laget och gjort precis din första träning. Hur gick det? Men det gick bra. Det var jäkligt roligt. Annorlunda att få träna med ett lag igen nu när man kört själv här under sommaren mycket. Så att man har ju växt in i lite tempo och timing sådär. Men väldigt, väldigt roligt och kul att vara tillbaka på Ritorp. Kan du berätta lite hur man tränar själv ute på isen? Men man får ju försöka hitta på lite egna liksom skridskoövningar, få med sig någon ut på is, man kan träna lite skott och ja, försöka fila på detaljer liksom. Så får man ju ta mera tempo och hela den biten nu när man kommer in med ett lag. Så ser det ut. Märkte du att du hade missat eller tränat lite mindre på någonting nu när du var ute och tränade med laget? Ja, nej, men framförallt det blir väl timing liksom, och veta när man ska gå och inte sådär. Och det är klart att det är svårare att träna på just de delarna när man är själv kontra när det är 10 man ute på banan. Så. Men det är sånt som det kommer liksom. Du spelade mot AIK i fjol och nu spelar du med AIK. Vad är det för dina tankar om ditt nya lag? Nej, men det känns fantastiskt kul. Jag menar, AIK är en superfin stor förening och jag har ju spelat 7 säsonger i Almtuna nu. Får komma tillbaka hit och göra mitt så att säga, första seniorår i ett annat lag än Almtuna. Då. Så det känns fantastiskt roligt måste jag säga. Vad för typ av ishockeyspelare skulle du beskriva själv som? Men jag tror att alla kan förvänta sig ett väldigt hårt jobb. Jag går ju som ytterforward och det har väl alltid varit mitt signum liksom, att jobba stenhårt för laget framförallt. Men en viss klubbteknik också som kanske kan komma fram ibland, men framförallt så tycker jag att man kan förvänta sig ett stenhårt jobb i bägge riktningar. Det tycker jag är krav som man kan ställa på mig och som jag ställer på mig själv. Anders Gossi själv har sagt i en kommentar att när ni har pratat inför att du skulle komma hit så berätta vilken typ av roll du ska ha. Vad är för typ av roll du ska ha i AIK? Men lite som jag är inne på nu. Liksom. Jag kommer nog gå mycket som första gubben när vi sätter press och verkligen sätta press på motståndarnas backar och bidra med men en bra signal liksom, som första gubbe. Sätta hård press, mycket skridskor, även en fysisk spel. Inte så stor tillväxt, men det fysiska spelet har väl ändå varit en styrka som jag haft tycker jag genom alla mina år, så att det är väl det. En mardröm för motståndarna spacka helt enkelt. Ja, jag hoppas det. Vad kände du själv då när Gossi hörde av sig till dig? Men det var jätteroligt måste jag säga. Det känns som jag sa tidigare fantastiskt kul att få chansen att komma hit och göra det även på A-lagsnivå efter ett år på junioråldern också, så det var jätteroligt var det. Och dina tankar här nästa? Vi har ju en träningsmatch på torsdag ifall du blir spelklart. Den känner du att du är i form? Ja, det är väl någonting som vi får ta nu med tränarna liksom. Jag tänker fokusera mig mest nu dag till dag bara de här första träningarna och försöka blåsa på och göra allting så gott jag kan. Så får de ta ett beslut sen, helt enkelt. Kanon, varmt välkommen tillbaka. Tack så jättemycket.